Robban. Det här är riktigt långsamt alltså. Ja. Jag vet inte hur man gör. Nej, jag vet inte. Så här gör man. Så här. Det är så jävla roligt syn. Hur laddar ni in snabbt? Jag har inte Valle. Hör du inte Valle? Hallå? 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 Ja. Nu. Ja, hallå? Nu. Hör du mig? Nu. Oh, nice. Varför fastnar mina händer i ditt ansikte? Vad händer hallå? Här? Hallå? Hej, hej. Vad gör du? Men jag vill se om mina händer fastnar i ditt ansikte. Donald Duck är det nu. Va? Varför gör ni så med ben? Va? Jag gör inget med benen. Donald Duck heter han. Donald Duck, okej. Okay. Nej, det gör han inte. Donald Rhodes. Ja, Robbans ben är fucked. Ni båda. Nej, inte jag. Jag tror att du lyssnar. Hallå? Sluta spark. Vem bloggar? Jag bloggar, okej. Okay. Det är bra. Okej, nu är vi hemma. Kör. Hej, vad heter ägaren till det här huset? Idag ska vi jaga spöken. Ja. Okej. Är det mörkt? Idag ska vi göra ett spöke. Eller vad säger Jukiboy? Idag ska vi göra ett spöke. Idag ska vi göra ett spöke. Jag måste lägga ifrån mig något. Jag lägger ifrån mig saltet, tror jag. Idag ska vi hitta Kalle Anka. Här, Robban. Ja, men du måste ju vara... Ja, här. Nej, det går inte. Vad fan är det här? Vad fan händer? Robban, vad har du gjort? Vad? Du drog ut lådan jättelångt ut. Okej, jag lägger kameran här så får ni logga nu. Vad snackar du om? Vad är som händer med... Vad händer med mitt bälte? Ja. Jukke, du har glömt din telefon här inne. Oj, förlåt. Ja. Oj, vänta, oj. Nej. Oj, sorry. Nej. Den sprack. Nej, den sprack. Jo, den sprack. Jo, titta. Valle. Jag köper en ny. Kan få min dator om du vill. Ja, tjena allihopa. Så. Nu ska vi har lagt ut en bok här för att se om spöket kommer rita. Det kanske blir Kalle Anka eller Mussepigg eller något sånt. Bamse. Det gör rätt bra på rita faktiskt. Vi ser här att det finns bevis av att ett spöke har varit här och druckit te. Ja, what? Och det finns ett ben här i som kommer från spöket. Jag ska plocka upp det också. Ska du plocka upp benet? Ja. Donald Duck. Måste ta med det. Kommer vi döda dig? Nej. Vem har lagt en tallrik här? Ja, inte det jag har. Nej, är det Valle som har skräpat ner någon? Oh, jävlar! Jag såg bara någon huvud sticka upp. Valle. Är det George? Nej. George Clark. Jo, det är George. Det är George Clark. Åh, nej. Vad stängde du? Stängde du dörren? Nej. Nej, jag var inte där. Gör ni inne? Vad som händer? Va? Ja. Va? Handen fastnar ju. I vad? Hej, här har vi gömställen. Nice. Hello. Are you here? Här har jag en sak. Här nere är det. Ja, det är det fryser. Jag fryser. Ja. Det är minusgrader. Frozen temperature. Baba. Okej, okay, nice. Jag är med fel. Fast det är batterier. Han har kastat skit här. Och vad? Stop throwing shit, Donald. Oh, han sa något! Gjorde han? Va? Testa igen. Du har ju stängt av. Vänta här på. Va? Tyckte jag hörde. Använd, jag har ju stängt av. Det. Prata på, jag pratar igen någon. Are you here?
What's your age? Nej. Jag tyckte jag hörde, jag måste ha hört fel. Jag hade stängt av den till och med. Ja. Jag lämnar EMF:en här på golvet. Okej, okay. Men det är bara freezing temperatures vi har. Ja. Ja. Nej, jag tappar. Jag tycker vi listar ut allt innan vi chansar alltså. Ja, ja. Oh. Vad fan var det där? Gungstolen. Gungstolen, gungstolen. Oh. Is that you? Show yourself, Donald. Is that you? Jag har inte plats för saker. Jag... Do you live here? Jag går upp och hämtar tältet. Oh. Oh. Vad var det? Vad är det? Han andades. How old are you? Hur många kan man hälla med den här? Are you here? 2, 3. Jag ser ingen. Nej! Vänta, var det bara ett? Nej! Nej! Ut! Släpp ut! Valle är död! Valle är död! Åh nej! Valle! Var la jag vloggkameran? Där! Var då Valle någonstans? Garaget. Vänta, jag har inte plats. Åh nej! Valle! Ja, det är sorgligt. Men vi har content, Jocke, vi har content. Vänta, låt komma. Okej, jag måste ducka mig. Åh! Nej! Vi har fan... Nej, vi har fan... Robban! Vi kom inte ens ut från det här rummet innan du också dog. Va? Vänta, har dörren. Oj, vänta. Oj, jag jönkar min ena kvar. Eller min ena flashlight. Frågan är, ska jag köra vidare eller inte? Oh, like. Vad har vi? Freezing temperature har vi. Hallå? Jag svarade här. Jag sa du är aggressiv. En ganska aggressiv spöke så jag gissar på demon. Unreal. Hej. Det där var fan svårt. Alltså, jag sprang in och gömde mig. Han spanade fan på mig. Så där blir det imorgon, Valle. Vad laggar det till? Så här, Robban, så här blir det imorgon. Ja. Hur ser det här ut? Åh, okay, vad vackert det här är. Valle, är du redo att gå in här nu? Vad fan, det är jag som ska... Jag är redo nu att gå in. Vi ska in i det här huset. Jag med, jag är också redo. Jag och Valle, vi ska räcka nubsen och vi ska döda alla stöken. Nu kör vi. Här vår ljudkille, han håller i mikrofonen här. Och det snör, kolla vad vackert det är. Kolla vad vackert. Wow. Kolla på den här. Vi ska hitta alla och så ska vi hitta alla spöken här inne. Ska vi kolla tv här? Nej, det var ingen bra. Det var ingen bra på tv. Jo, jag tycker vi kollar lite tv. Okej. Ja, bra.
Men vem har... Men ska du sätta... Aj! Jag når inte fjärrkontrollen. Nej, jag kan inte sitta där. Jag kan ta den. Jag kan ta den. Rabban, så sitter man inte på en hotell. Nej, vad fan, det här suger. Stäng av. Ja, okej. Det här var ingen bra... Jag fan, men har inte han en gamingdata här inne? Jo, det har George Bush. Are you a gamer? Titta, vänta. How old are you? Oh, shit. Nej, han är inte inloggad. Nej. Oh, sheesh. Okay, vi sätter mikrofonen där. Nej, är det... Är han utloggad? Ja, tyvärr. Tänkte kolla hans e-mail. Men... Man kan ju inte sätta ner kameran, då stängs den av. Det är lugnt, jag kan lösnor det. Ja, nej. Okej. Okay. Frågan är, vad gjorde han här? Oj, för... han fes, hör du? Va? Fes! Fes, gör det. Oj, nu tappade jag dig, men så. Vadå, kanske hämta... Var du som drog ut den kaninen där? Det var Robban som la den. Uh-huh. Kolla, så fin! Oh. Kom på. Ja. Jag tror jag hörde Robban dö. Släpp ut mig. Nej, dog Robban. Jag tittar och läser om den. Jag tror det var hans blod. Fan vad det kliar på panna. Var dog han någonstans? Det här är... Titta vem? Vilken fin position han sitter i. Stacken. Kan inte vara skönt att ligga så där. Men alltså, oh, det var en ghost. Nej, jag kommer dö direkt. Det var en ghost. Nej, jag trodde jag dog. Nej, det var bara en ghost, man tvingade en hand. Nej, vet du vad det var? Ja. Vad hände? Men då är han här inne. Jag tog bort den med krucifixen. Nej, krucifixen är här. Men vet du okej, det? Okej, men ska vi hämta en dots då? Vi hämtar en dots. Han är här inne då. Ja, krucifixen funkar det. Det är en orb. Det är en orb. Okej. Men vi borde ha en dots i detta rummet också. Oh, jag såg dots. Var det dots? Ja, det är dots. Okej, då gör vi bara alla objektus också. Okej. Ja, du tänder där. Ja. Jag la dem. Nice. Jag la dem på soffan. Ja, jag har tänder också. Var det bara smärtstick, alltså att klänsa rummet, eller? Jag tror det. Okej, okay, då är det bara att köra igen. Ska jag göra det här? Och det borde vara här. Det går inte. Hur gör man? Så, nu. På väg runt lite också. Vi kollar om den. Ja, han blåste ut där! Nice. Alla ljusen blåste han ut. Ska gå och kolla om de är klara. Ja, ser ut som att de är färdiga. Det enda vi nu skulle i så fall kunna det är foton. Att skaffa maxfoton, men jag vet inte riktigt. Det känns som att det kommer ta tid. Nej, jag tycker vi drar för att Robban har varit död så länge. Ja, ja, det är sant. Ja, men har du klickat in allting? Se. Ja, gör vi. Woho! Vänta, vi glömde vloggkameran ta in den nu. Det är en bild på en ghost. Är en bild på Valle när han är inne i detta är trucken. Och de här hyllorna. Du är i hyllorna för mig i den bilden. Du är där för mig. Det är bara en bild på dig. Du står i hyllorna för mig. Nej.